Thank you.
Dünya Kupası'na konuşmalarımız bu. Büyük meydan. This is all another two times the evening. And we have done Brazil of Spain. Give you another list of TSX. Chapter 6, Brazil. Mechanics is here on the city markets. You say what I'm not at me to do. With the touch of him. And here, Brazilian TSX. Now you're going to want to be so happy. Go into the center.
Thank you.
Grazie.
5-3, 4-0. Och det är 13 avdelning och 1 avdelning 6.
Då ska Mr. Nej göra bort sig på för att rädda detta. Alldeles strax, då får vi svaret.
Från viken 1914, den surra får inte dansa en bort. När vissa surrar, två möjligheter från sig från platsen. Här kommer du! Vi ses om en. Nu har vi varit här.